Hansson Hajo. Pettersson har en och den passning. Kolla, där är det mål! Han gör mål i sin första SSL-match. Malte Lundmark efter 16-7 i den andra perioden. Han är 16 år gammal och han gör mål i SSL. Alltså, det här är ju häftigt. Man blir glad. Kolla på pojken. Här är ju härligt. Den där bollen behåller de nog. Jajamän, Johannes Larsson har tagit hand om den där och Malte Lundmark gör alltså mål i premiären. Och det är ju ett blindpass från Hallén som letar sig in på bästa sätt. Och det är så nära att Steinek tar den också. Men bollen är inne. Domaren väl placerad också. Ser enkelt att den passerar mållinjen. Malte Lundmark. Redan gjort ett mål i matchen här mot Tobias Steinek. Lundmark i mål! Oj, vad säkert. Sån härlig charm i den målgesten också. Underbart. Ja, det blir Jocke Olsson. 16 år gammal, hur säker som helst. Bara lägger över den på forehand. Tittar upp, kikar. Det är ju ledigt där. Jag skjuter där. Och Joakim Olsson då. Vid miss så är det segern Falens. Och då har vi en matchvinnare som är speciell. Pressen på Joakim Olsson. Olsson. Och det där är läckert! Ja, den är riktigt, riktigt snygg! Wow! Jocke Olsson visar varför han är... Ja, vilken straff! En av säsongens finaste nyförvärv. För det är han, absolut. Steinek igen då, mot Malte Lundmark. Det är kul det här. Man måste liksom blotta varenda straffvariant man har egentligen. Eller ska han köra samma igen? Iskallt vore inte det. Lundmark skjuter inte, han drar ut och lägger in den också! Ja, han andas ut lite på ett annat sätt den här gången. En liten pust samtidigt som han konstaterar att den där går i mål. Men vilka dragningar, vilken kontroll han har, Malte Lundmark, när han gör det här. Kolla! Whoop. Ren så vill du få till det där. Och samma sak då. Olsson missar han. Jag ser igen Faluns. Olsson lägger in den också! Oj, vad tryggt han gör det där! Ja, läckert! Ja, det är en härlig duell det här och det brar ut med hela repertoaren. Ja, det där gör han. Det där är så svårt som målvakt också. När han börjar ta fart här, man vet inte, ska han gå hela vägen? Man måste börja släppa första gången om då av 16-åringen. Fyra raka mål, ska bli tredje i rad då för Lundmark. Ganska rejäl press på en 16-årings axlar det här. Vilket är bra. Och han får ut den och det är räddningsläget. Där var det över på den i alla fall. Joakim Olsson. Skjuter ja, och räddning. Johan Rehn. Ja visst, de går jämnt här. Följer varandra. Då är det bara en ny chans. Ut igen då för Malte Lundmark. Ja, bra målvaktsspel gånger två här. Vi ser ju här, det är ju inte ens så att den bara står. Att han skjuter inte bara rakt på Johan Rehn som är en stor målvakt. Utan där är en reflexräddning ner med armen och vilket gör en än bättre målvaktsräddning. Omstart igen. Lundmark Steinek. Står 2-1 i den kampen så här långt. Lundmark. Åh, han är borta och lägger in. Där är det borta och köpa ägg för Steinek. Han gick på Ica. Ägg. Han var borta i alla fall. Vilken drag. Kan vi konstatera att det var en hel matkasse han fick ihop där, tror jag. Så det var, vilken straff. Wow, Malte Lundmark. Jag lyfter på allt jag har för den här killen och hans teknik. Den är... Olsson då. Ni vet förutsättningarna missar. Olsson är segern Follens. Olsson, ska han göra samma variant igen? Han gör det och Rehn kommer tillbaka och segern är Faluns. Matchvinnare Johan Rehn. Lite då och såklart mycket Malte Lundmark.